Isn't how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Isn't how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Vi skulle ha en stor räddningsföreställning här. Så bjuder vi in hela stadsdelen. Vi kör vårt mimspel. Och ni kan väl köra era låtar? Nej, vänta lite. När ska det här vara nu? Vi ska ut på turné den 16 mars. Men då får vi väl se till att ta det innan det då. Jag vet inte om vi har tid med det. Vi måste repa och sen ska vi göra en platta också, vet du. Ni vill inte att fritidsgården ska vara kvar, jo, eller? Jo, men vi måste repa. Och sen, vi är ändå på väg härifrån, så jag vet inte. Men vi ställer ju upp på era musikvideo. Då får ju ni ställa upp på oss. Eller hur? Ja, jag tycker det är en bra idé med en repetition inför turnén. Med publik och allt. Och hoppas att det kommer mycket folk. Jo, men det får vi se till att göra. Martin, kan du inte lägga av då? Det är faktiskt viktigt. Andreas, jag tänkte att du kan väl dokumentera alltihopa. För det hade varit skitbra ifall vi har material som vi kan använda när vi ska gå ut i media. Ja. Och sen så skulle vi faktiskt kanske kunna använda det i föreställningen. Vänta också. Lite nu. Ni kan väl Västnytt eller någon annan sköta. De är mycket bättre på det än oss. Varför ska vi tråka ut publiken med massa taskig information? Jag menar, ni gör er föreställning. Ni gör er musik och vi gör våran film. Det är ju det handlar om. Det är ju därför fritidsgården ska vara kvar. För att visa att det finns olika sätt att uttrycka sig på. Eller hur? Jo, men det är rätt, eller hur? Va? Fan. Vi kör så, okej? How many roads must a man walk down before you call him a man? Isn't how many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? Isn't how many times must the cannonballs fly before they forever banned? Det är verkligen ett dråpslag mot kulturen här i Mångården om de stänger. Och vad tänker ni göra åt det? Vi har bildat en aktionsgrupp och vi kommer ha en föreställning här, en räddningsaktion på fredag klockan 7. Vi kommer visa film och teater och musik. Och jag hoppas verkligen att alla som bor här i Mångården kommer komma och visa att vi tycker verkligen att det här är fel. Vad har ni att säga om det, förvaltningschef Kristina Strand? Ja, det är ju så att stadsdelsnämnden har ålagt förvaltningen ett sparbeting. Vi har skyldighet att genomföra detta. Men alla grupperna här, vad ska de ta vägen?
Vi har goda förhoppningar om att hitta ersättningslokaler och hitta andra lösningar, till exempel genom studieförbunden. Sen får vi komma ihåg att det är ett temporärt beslut. Det handlar om ett år eller två. Ni blir av med er replokal, vad betyder det? Jag tycker det är knäppt. Visserligen ska vi ut på turné eftersom vi släpper vår första platta. Men jag tycker det är knäppt ändå. On the road. Plattan heter On the road med The Bandits. Vi vill ju ha någonstans att göra våra grejer när vi kommer hem. Och någonstans att repa. Om jag har förstått det rätt så är du också mamma till Anna. Hur känns det att lägga ner den fritidsgård där din egen dotter är med i teatergruppen? Det har ju inte alls med saken att göra. I en sån här situation så måste man ju se till det allmännas bästa. Man kan ju inte låta privata intressen styra. Och hur känns det för dig att höra det? Vi tänker rädda fritidsgården. Det är allt jag har att säga. Nu har ni tittat på en produktion som vi gjorde på Pannhuset runt 2003. Och det var många skådespelare med. Så jag tog bara med några delar ifrån den här. Ni får ha det så bra. Sköt om er. Och gå inte ut och simma i vattnet nu och tro att det är sommar. För då blir ni förkylda. Så hitta inte på några sådana dumheter.